Det mest centrala i Excel är användningen av celler. Celler är som variabler i matematiken. De är till för att ge plats för innehåll. Alla celler har ett unikt namn och namnet baserar sig på kolumn, bokstaven och radnumret. Det här är alltså A1, B1, C1, C4, B7. I en cell finns antingen sånt som du matar in, till exempel en etta eller ett ord. Eller så är det ett svar på vad Excel har räknat ut åt dig. Och om vi vill att Excel ska beräkna eller modifiera eller få ut någonting av svar, så börjar vi alltid med är lika med. Och om jag klickar på cellen bredvid, så har jag alltså sagt att innehållet i B1 är det som finns i A1. Och mycket riktigt så stämmer det. Jag kan också modifiera det och säga att ta det som finns i A1 och multiplicera det med 3. Och då jag ändrar på innehållet i A1 så kommer det genast att synas i B1. Och på samma sätt kan vi modifiera text och göra det med olika funktioner. Men här gör det på samma sätt som ovan. Det allra viktigaste är dock att komma ihåg att om vi matar in värde själv så använder vi inte är lika med tecken i början. Och vill vi att Excel ska mata ut någonting åt oss, så då använder vi oss av är lika med tecken.